Kom här, Softis. Kom här. Ja, varför fan är du? Nej! Softis, vem är du? Ta mina små! Ta mina små, Softis! Akta nu! Han kommer! Volvak kommer här och äter upp mig. Hej och välkomna tillbaka till en helt ny video på min kanal. Nej! Nej, vad gör du, Softis? Skjut på den där grejen. Skjut. Nej, skjut! Ah! Nej, vad stor han var! Softis, jag wasted typ hela mitt liv! Sprängdes han inte? Ja, men han var ju så stor så att alla hans småingar åt upp varandra. Nej, men det kan du ju inte göra när du precis har blivit sprängd. Upp. Ja, men det var, jag sprängde ju bara jag sprängde ju bara en liten tratt, Softis. Det var ju bara en... Här är Mike, han vill ha. Ge mig Mike. Akta nu, Softis! Ja, vi kommer dö. Ja, vi måste gå upp. Vi kommer dö. Välkomna tillbaka till... Jag är på väg ner. Välkomna tillbaka till en helt ny video på min kanal. Åh, vi spelar Agario, fast nu har jag light... Nu har jag vit team igen. Theme. Åh nej, Softis! Oj, Softis! Jag åt upp Claudia! Softis! Jag åt upp Claudia. Softis, vad här? Vad gör du? Du sprängde dem! Jag vågar, jag klarar inte. Ge mig Mike. Kom här, Mike. Ta mig. Han har matat oss lite. Jaha, då okej. Då, oj, här kom det någon. Både dig och mig. Åh, Mike 0091 är förmodligen med på våran sida. Åh, jag tror att jag blir huvudet av det här. Ja, för annars borde han inte ha mat oss. Jag tror du kan gå uppåt. Ja, jag är på väg uppåt. Ska vi vi snaddar upp till vänster då? Ja, oh! Ja, för jag är ju lite snabbare så jag scoutar. Åh, vad liten Inferno blev här! Jag scoutar här nu. Ja, okej. Det verkar lugnt uppåt. Jag har ju bara tre... Om du går rakt upp nu så kan du äta upp några stycken. Det kan jag bli, ja. Kanske. Där, de. Nej, han är lika är stor. Två. Han är två. Ja, nej, han teamar säkert med någon här. Ah! Jag går ner. Ja, jag går ner. Rakt åt vänster. Wow. Oh, ge mig level 17! Ge mig level 17! Oh. Kom här nu, kolla på den här level 17. Du, om jag delar mig på de här, kan du vara beredd att äta upp mig då? Nej, för jag kan inte det. Jag är för liten. Fuck a duck! Aj, vad många de är. I'm too small. Nej, Softis, kolla! Jag får panik på det här, det vet du va? Ja, gå ner. Wow, Softis! Fuck it. Det är jättestor där, Whippet! Softis Inferno! Jag sa ju att det var en jättestor där. Ja, oj, nu åt jag upp hela Claudia. Nu äter Nick J upp dig. Fuck! Ja, det såg jag faktiskt. Ja, det gjorde du faktiskt. Ja, jag tänkte jag skulle vänta med att splitta. Varför väntade jag med att splitta för? Man ska alltid splitta när man tror att det går åt helvete. Ja, för då kommer du gå åt helvete. Men Whippet, säg inte helvete. Du kommer inte komma till himlen. Åh, snälla människa. Helvete. Ja, det är en flygplan. Nej, åt upp hack! In så mycket. Vet du vad man gör nu? Aj. När man är så här liten, då har jag lärt mig att det är mycket bättre att splitta sig tidigt, för då får man dubbelt så många småpluppar. Skidderino FFS! Skidderino FFS! Du, vart är du? Jag åt upp han! Vart är du någonstans? Det var inte meningen! Åh, här kommer hacker bitch! Han åkte förbi mig. Jag svängde så att jag inte skulle äta upp krokomonster och råka och äta upp skidderino istället. Oh, här är Mike! Mikey boy! Här stod Don't Eat Me. Den är hacker han åker alltid upp till höger. Jag åt upp en som heter hacker. Hacker syns. Bitch heter han. Här kommer en annan som heter hacker. Här är Craft Pro. Det är en hon ju. Det är hon som spelar... Oj! Nice! Oj. De teamade, okej. Okej, och dog du? Jag är 153 blubbar nu. Ja, det var typ 10 stycken så var jag så här 500-600 styck. Du, jag tror det är någon som fuskar för det kommer en massa små hacker bitches. Och så åker åt samma håll. När de spånar. Samma sak. Nej, men de spånar och så åker alla åt ett håll. Om det är så konton som gör att de har satt dem så här så att de spånar åt ett håll. I don't know, man. This doesn't sound legit, man. Här kommer Skidderino FFS. Här är hack. Jo, men det är sant. Kolla här. Här är en hack till. Det är den tredje hacken. Oj, här kommer Jumbo. Oj. Ät upp han. Aj. Claudia, ät upp han. Dela dig. Claudia. Här är Skidderino i alla fall. Ja, det var... Oh! Här är en hacker till. Jag tror att det är någon fuffens här. Jag tror att de heter samma sak. Ja, men Softis, det är massvis. De åker ju in i mig. Jag kan ju bara ställa mig framför dem så åker de in i mig. Och så här är det en hacker. Ja, så är det faktiskt. Du tror inte att de heter samma sak bara? Nej, men alltså du kommer få se när du ser videon sen. De spånar på ett ställe, sen åker de åt samma håll allihopa. Och så är det en som heter hacker som plockar upp dem. It's a very weird place!
Ja, men de kanske är två bara. En åker in i den andra. Nej, men jag har ju sett minst två hackers på skärmen samtidigt. Ja, men de kan ju heta exakt samma. Nej, nu kommer jag dö här! Fuck it, jag delar mig. Oj, oj, oj. Nej! Ja. Nej! Det kommer väldigt många hack här. Ja. Det regnar hacker och hacker bitches. Jag säger ju det och du bara, nej men det är samma människa fast det är inte det. Det är flera. Här kommer en till hack. Och så smiley, smiley, smiley. Oj. Och de åker åt samma håll allihopa. Ja, jag ser det. De regnar. Så att det är något som är fuffens. Det är någon som fuskar här. Jajamän. Det är någon som är... Och hack nummer ligger på nummer två. Ser du det? Ja, ett. Oj, nu åt jag upp. Whippets of this. Kolla här. Det är någon som åker. Ja, kolla här nere. Jag ska bara visa folk. Nu kommer jag dö här bara för det. Men kolla där. Han är vansinnigt stor. Ja, eller? Han är skitstor. Det bara regnar hack som åker åt samma håll. Men vet du vad man gör då? Jag äter upp dem. Jajamän. Jag står i regnet och äter dem. Här. Där är du ju. Jag är lite höger om dig. Här. Vi står här. Vi står här och äter upp dem. Varför? De svänger ju inte. Nej, de kommer från samma håll. De bara spånar. Och Tobi-guden här har fattat vinkeln. Tobi-guden? Ja, han hette det. Tobi-guden. Där är ju här. Kolla här. Kolla så många de är. Och satingen. Han är asstor. Han var vansinnigt stor. Han är stor. Jättestor. Här kommer bebis FFS. Alltså igen. Det är inte första videon. Nej. Alltså det är så mycket hackers. Du Softis. Ja. Kolla på Sweden här. Ja, den är rätt stor. Alltså det bara regnar hackers här. Ja, det gör det. Vad är det här för program Softis? Det är någonting vi måste ha. Oj. Oj. Kolla här. Akta Softis. Kolla nu. Ja, nej, ja, nej. Jag trodde, men vad fan hände där? Jaha, han teamade med någon. Åh nej. Du, här är de två största på hela jävla serverna. Inferno och Hacker Bitch. Ja, men till höger är det tre stycken såna där jättar. Men hur funkar det här? Vad är det för programvara? Det här är helt sjukt. Kolla så många hackers det. Akta så att jag tar upp dig. Och här kommer Charlie. Ja, jag måste akta på mig. Ja, det aktar det bara. Ja, ja. Nu... Åh nej! Akta! Uppåt då! Wow! Softis! Nu blir jag uppäten. Kom till mig! Charlie vart ganska stor. Ja. Faktiskt. Charlie vart ganska stor faktiskt. Ja. Oj, vad mycket folk vi är runt omkring här nu alltså. Ja, ja. Här är Whippy Dip! Kolla så stor han är! Åh jäklar! Han kommer äta upp mig, för det gjorde han förut. Whippy Dip ligger 10. Ja, han åt upp mig förut. Jag tycker inte om han. Trevligt. Jag tycker inte om Whippy Dip. Han åt upp mig förut. Var det där? Jag är bakom dig nu Softis. Ja, jag ser. Jag, ja. Nu kom Claudia och gav mig. Gå inte in i mig. Vart är hackersarna? Nu har vi tappat alla hackers. De är där nere. De spånar här någonstans, tror jag. Ja. Här kommer en liten hacker. Nej, de kan inte spåna i en antagligen. Falkjävel. Det är säkert Klara Falk. Ja, tror du? Ja, det tror jag det är faktiskt. Nem. Oj, vad många hackers det är nu. Här kommer fler. Här är Sovis, här är två stycken. Softis, om jag ger halva mig till dig. Kan du äta till... upp Whippy? Aha, okej, han ger sig till det, bra. Akta! Softis! Ja, jag ser inför. Oh, förbannat vad rädd jag vart. Tack. Jag delar mig, jag kommer bort till dig. Ja. Upp här. Yes. De där Charlie och Inferno vet inte fasen om de teamar. Jag vet inte. Vem är den där blåa som är bak till vänster, till höger om dig? Charlie. Ja, du kan ju splitta det till mig. Akta nu Softis. Akta nu. Du kommer inte förbi här. Dela dig in i mig. Då äter jag upp dig. Dela dig. Fel knapp. Kom igen nu. In nu då. Det var bara för att du skulle komma igenom den där två... Jo, jag förstod det. Men jag tryckte på fel knapp först. Okej. Okay. Så. Nu kan får du... Upp? Så. Oh! Inte hela dig. Hela dig. Åh, oh, herregud. Åh. Oh. Åh, oh, nu skjuter jag. Skjuter. Ja, det gör du rätt i. Skjut. Jag skjuter så fort jag kan. Skjut fortare. Det går inte. Jag åt upp någon. Åh, oh, vänta nu. Han kanske var med oss. Förlåt om det var så. Akta, gröna! Akta! Var beredd på... Oj. Var beredd på... Oj, nu höll jag på att äta. Akta nu då. Jag måste ner. Ja. Ja, men jag sa till han där sushi hela vad han hette. Shizu. Ja, du vet att det är så svårt med språket. Vänta nu.
Om du äter upp Sweden där. Kan du äta upp Sweden? Nej. Oh, snälla, äta upp Sweden. Nej, jag är för... Så. Oj. Kan du... Nej, jag kan inte dela mig. Jag blir för... Oh, det är jätte här. Det är en jätte här, Whippet. Ja. Jättar, ja. De tycker vi inte om. Nej. Gå ner då. Gå ner då. Ja. Vad har du i score nu? Score 2-9. Okej. Okay. Det var inte det jag menade. Jag menar massa 2-6. Där vill jag inte vara. Vi är mot vänstra väggen, Whippet. Ja, vi tycker inte om vänstra väggen. Gå upp nu. Ja, ja. Upp. Inte så nära mig! Nej, men det är grönt i höger om mig. Åh, kan inte jag få skjuta den på någon? Eller ja, det är klart att jag får, men... Vänta, vad gör du? Jag måste ju titta neråt när jag skjuter på dig. Nej, jaha, du menar så. Du ska skjuta på mig. Okej, okay, nice. Ja. Och då måste jag ha musen neråt. Ja, så är det faktiskt. Åh, nu fick jag mat av Hobbitkram här. Oj, nej, vad fan, nu åt ju hon upp. Nu åt jag upp henne. Oj! Softis! Det var att jag stor. Oj, kolla här! Massa små! Hej, Whippet! Oj, hej! Det var någon som hette Hej Whippet där. Jaha! Kolla här! Här är det också någon som har ett sådär konstigt team. Kolla! Kolla här nu! Det bara kommer små saker. Kolla! Okay. Sådana med kommer inget namn! Här, ät upp halva. Ja, kan jag göra. Kolla vad många små som spånar! Men stå här! De åker in i dig! Ja, jag står här. Hej, Whippet. Jajamän. Pika! Kolla! Pika. Kolla här! De bara kommer! Jag står här och väntar på dem. Gör det. Hur mycket har du? 2900. Nej, 3100. Fick lite av mig också. Ja, det gjorde jag faktiskt. Oj, nu åt jag upp Hobbitkram. Ja, men jag tror att... Oj, nu högerklickar jag. Jag tror att hon matar oss, faktiskt. Ja. Hon eller han. Jag vill ha dem där. Åh, vad många små det kommer här. Vad är det här för programvara? Vad är det här för konstigheter? Ja, vet inte. Ha? Jag fattar ingenting, Softies. Nu åt jag palva dig. Ja, det var meningen. Jajamän. För jag står och äter såna här och så ger jag här. Men det, då, om du går ner lite. Jag vågar inte. Jag står bra här. Ja, men det är halvstora här bara som du kan äta upp. Ja, okej. Okay. Jag är nästan... De står och tar massa såna. Nej, det är en jätte där. Den jätte där. Ja. Då går vi upp lite. Oj, nu åt jag upp någon, tror jag, någon snäll igen. Ja. Ja. Jag tror att jag står ganska bra här. Ja, fast du har en jättestor under dig. Ja. Men kan han splitta sig på mig, tror du? Jag vet inte. Han ser vansinnigt stor ut i alla fall. Du, vad händer för att ta de här två här? Akta den gröna bara. Ja. Den ska akta. Så vet du inte gör som jag gjorde. 4200 har jag nu, Softis. Nice! Det här var ju helt sinnet. Vad är det här för fusk? Vem är det som har satt på det här fusket? Du, kan inte du äta upp det så du kan spruta en sån här virus på någon? Det kommer en jättestor här. Jo, det är någon i näten. Two waffles. Two waffles är här. Wow! Vad hände det här? Det var någon som splittade. Jag tror att han vill splitta den där viruset på mig nämligen. Jag fick massor av det där. Ja, det är bra. Jag tror att han vill splitta viruset på mig. Ser du det? Nej, jag ser han inte. Han är nedanför till höger där. Till höger? Ja. Där är han, ja. Ja, men du står för nära den där. Du måste gå bort ifrån den. Du står för nära. Varför det? För att annars kan han skjuta på den. Han står tillräckligt långt bort tror jag för att inte bli träffad. Nej, nu är någon som spränger dig där uppe. Jag klarar mig. Jag sa ju det. Jajamän. Oj, där var det någon som dog också. Tack. Det var någon sorts ansikte. Ja, det ansiktet har jag också sett. Jajamän. Men du måste stå längre ifrån dem. Ja, där. Nu står jag längre ifrån. Jag bara står och tar emot, Softis. Ja. 4,5 tar jag nu. Det är galet. Ja, det här är helt sjukt. Vad är det här? Det roliga är att jag plockar ju såna där jag med. Jag ser det. Här kommer Hilda och Softis, och sen, Falkjävel. Och sen får du... Jag vill ju inte äta upp hela. Jag tappar ganska mycket också i och med att jag inte rör mig någonstans. Ja. Nu är jag 4-8. Nu ligger jag 2 på listan. Ja, det gör du. Och hacken är inte på listan. Han får ingenting. Det tycker vi är nice. Det gillar vi. Vi tycker inte om när hacken får någonting. Nej, de ska inte ha. Oh, jäkla, här kommer det. De där vill jag ha. Nam! Oj, nu åt jag upp. Alltså, kolla så många som kommer. 5-1. Toffel säger dessvärre störa mig fortfarande. Ja. Han är jättestor. Oj. Bara kan komma upp på etta på listan så är jag nöjd.
Ja, men det här var ju sjukt. Ja, det här var ju helt sjukt. Det här är ju inte... Det här är ju inte det, akta nu USA där! Akta nu USA där! Vänta. Ja. Du, det kommer snett... Splitta ner åt mitt håll. Jag delar på mig. Splitta ner. Nej, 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 nej. Det är jo, men de är inte så stora. Nej, men det är de som... De teamar där nere, Softies. Gör de? Ja. Oj. Men jag splittar, men... Åh, de teamar ju där nere, Softies! Oh, här är USA. Du står lite för nära de där gröna. Jag vet. Jag får gå ner. Mm. Jag får gå ner. Jag går ner lite. Ja. Men då tappar jag alla de här små som kommer upp. Ja. Men då får du ta dem istället. Ja, jag ser jag måste dricka, Softies. Jag är så torr i munnen. jag dricker lite snabbt. Ja, gör det. Jag dricker. Do it. Do it now. Oh! Men och här kommer Dodge. Här nere. Och Gustav. Jag är så stor, jag ligger trea på... Nej! Han där som teamare, han ligger tvåa på listan nu. Jag ligger trea. Det är för att Waffle. Ja. Det är för att jag inte rör mig, jag splittar mig inte, vet du. Det är det som är problemet. Jag sa ju åt dig. Ja, det gjorde du, men jag hade inte kommit så långt. Oj, nu åt jag upp någonstans. Nu ligger jag fyra. Jag tror att du måste upp lite. Ja, jag måste upp lite. Jag måste upp lite, tror jag. Här har vi ju en bit av One Waffle. Ja, jag vill ju ha den där Sweden. Jaha, han har blivit upp. Ja, One Waffle. Det var Two Waffle som... Ja, han är Sweden där. Han vill jag ha. Han vill jag också. Akta er, akta er. Vart? Vart ska jag akta mig? Nej, aha, där uppe. Ja. Aj, fasen också. Ja, jag såg att du drog in dem i viruset där. Ja, han fick den inte på sig. Nej. Vem? Den där röda. Okej. Okay. Alltså, det är så mycket små pluppar som kommer in i mig, Softies. Wow! Two Waffles är till vänster om mig. Han är svinigt stor. Nej, han är svinigt stor. Han är mycket större än mig. Till vänster? Ja, till höger menar jag naturligtvis. Ja, för att till vänster var det bara saker du kan äta. Ja, till höger om mig. Där splittade han sig precis. Ja, jag vågar inte. Åh nej! Åh nej, han där XUZ. Ja. Han är också där. Han ligger etta, du. Jaha, XUZ. Ja, kolla! Kolla, Softies! Ja, men jag hittar den inte. Till höger om mig. Till höger om mig. Det var ingen till höger. Till höger om mig är den limegröna Two Waffles. Two Waffles. Ja, men... Ja, just det. Ja. Men splittar du, ta halva. Ta den under halvan. Ska jag göra det? Nej, kolla nu, han X. Ja, jag gör det. Jag gjorde det. Fick du den? Ja, jag gjorde det. Du fick han, eller? Ja, jag gjorde det. Akta nu! Akta nu! Okej. Softies. Det här alltså, jag mår dåligt, Softies. Jag har lust att ta han. Ska jag ta han? Jag ser han. Nej, inte. Nej, jag tar den! Hjälp! Jag går tillbaka! Jag har inte en aning om hur stor han är. Ah, fuck it. Nej, är du fyra? Nu kommer du att äta upp hela dig. Jag vet! Kom här och ta mig! Kom här, Softies. Kom här. Ja, varför fan är du? Nej! Softies, vem är du? Ta mina små, Softies! Akta nu! Han kommer! Volvak kommer här och äter upp mig. Han kommer äta upp mig, Softies! Softies! Vart är du ens gång? Jag är i dig. Där är du. Oh, du åt upp mig. Nej! Fan, jag ville splitta mig på dig! Jag ville... Varför åt upp mig för då? Ja, det var inte riktigt meningen. Jag kommer åka på den gröna och dö. Nej, men gör inte det. Ja, men jag har inget val. Nej, men åk inte på den gröna. Ja, men jag har inget val! Jo! Nej! Åk åt andra hållet! Jag åker till... Åh, jäklar! Nu är jag mot vänstra väggen. Var fan är du någonstans? Jag är här borta. Ja, jag har varit uppäten. Jag är här borta. Han kommer snart gå ihop och så kommer han... Ja, men du kommer ju också gå ihop. Ja, fast jag tror att han kommer gå ihop före. Oj, oj, oj. Ja, jag måste... Jag vet så intens. Jag är nere någonstans. Oh, snap! Vad hände? De går ihop här borta, Softies. Nu försvann du från listan. Nej, det jag ligger på. Upp. Jag ligger tvåa. Ja, du gick uppåt. Jag tror du försvann. Jag ligger fortfarande tvåa på listan, så det är inte så att jag har gått ner för mycket. Men jag tror att de teamar nämligen. Men vad är du i närheten av Two Waffle, eller? Jag är i närheten av DMR Din. Wow, nu kommer jag dö! Jag har varit uppäten igen. Där. Yeah. Glöm hur mycket inte... hade du? Highest mass 7340. Och tid? Time alive 14. Var du etta någon gång?
top position number one. Var det det? Ja. Det måste varit jävligt fort i så fall. Ka-ching! Ja, men jag var på första plats. Glöm nu inte att trycka på tummen upp. Glöm heller inte... För fan, vi har blivit bättre på det här, Softies. Ja, glöm nu inte att trycka på tummen upp. Glöm heller inte att prenumerera. Och glöm inte att kolla in Softies kanal. Så ja, ses vi i nästa avsnitt av Agario. Ja, det gör vi. Hej då! Hej då!